Ibland så finns det ju en lång sekvens av kommandon och operationer som man vill utföra, och det här kanske man gör ganska ofta också. Att göra det här manuellt gång efter gång efter gång blir ju naturligtvis både långtråkigt och med stor risk för fel. Vi har kommit fram till automatisering av det där. Vi kallar det hela för att göra skript. Så varför vill man då ha skript? Jag kan komma på varför man inte vill ha skript. Nej, det kan jag faktiskt inte göra. Det är helt omöjligt. Man vill definitivt kunna använda sig av skript. Skript är otroligt praktiskt för att kunna exekvera en mängd kommandon i korrekt ordning. Och när du använder utav skript i Bash så har du stöd för dels att utföra kommandon som du har tänkt utföra i en följd. Du har dessutom stöd för alla saker som vi kan tänkas vilja ha av ett kommandoskal vad det gäller programmering i det helt enkelt. Du har stöd för variabler, loopar, if-satser, funktioner och allt annat som du tänker dig ha stöd för i ett skript. Det har du stöd för i Bash. Vilket skriptspråk använder man då? Ja, man behöver faktiskt inte skriva sina skript i just Bash. Det finns flera olika typer av språk du kan skriva dina skript i. Enda kravet är att det ska vara i ett språk som finns stöd för på datorn du sitter vid just nu. Den virtuella datorn naturligtvis. För det mesta så brukar man använda Bash-skript ihop med Bash naturligtvis. Det är det vanligaste sättet att skripta på i ett Linux-system. Vi kan naturligtvis använda andra skriptspråk också som Perl eller Python för den delen att skriva våra skript i. Första raden i ett skript berättar vilket språk skriptet är skrivet i. Om du skriver ett skript i Bash exempelvis så ska första raden lyda /bin/bash. Ska du skriva ett skript i Python så lyder raden /bin/python. Om det är någon specialversion av Python så ger du sökvägen till den där specialversionen. Det här är några exempel på språk som du kan skriva dina skript i. Man måste inte använda Bash även om det är det absolut vanligaste, av den enkla anledningen att skalet är gjort i Bash och hela kommandostrukturen är gjord i Bash. Så Bash låter ju som det absolut smidigaste valet att göra sina skript i, men det är absolut inte det enda. Tänkte vi skulle ta och kika lite grann på hur ett skript kan tänkas se ut. Här har jag gjort ett ganska simpelt backup-skript som ser till att synka saker och ting till min databas. En gång i veckan så synkar den. Förlåt. En gång i veckan körs det här skriptet och synkar dels hela webbroten och dels databasdumpen som tillverkas en gång i veckan. Den synkar det till Dropbox i det här fallet. Skriptet i sig fungerar så här. Första raden, /bin/bash, berättar att det här skriptet är gjort i programspråket Bash. Eller skriptspråket Bash. Nästa rad är en kommentar. Nästa rad är också en kommentar. Vi känner igen kommentarerna på att den raden börjar med en hashtag. Nästa rad kör kommandot mysqldump minus u för vilket username som används. Min användare heter user. Minus p, vilket lösenord har den här user? Den har lösenordet pass. --databases,
vilken eller vilka av alla databaser som finns på servern vill jag använda mig av för att göra en MySQL-dump? MySQL-dump kan nämnas är sättet vi använder för att exportera en MySQL-databas eller en MariaDB-databas på. Jag vill exportera databasen som heter WordPress. Nästa är att jag använder omdirigeringsknappen för att omdirigera min backup inte till skärmen utan till en fil istället. Nu kör det ihop sig lite grann. Vad heter då filen? /Dropbox är en mapp som jag har. I den här mappen vill jag göra en databasdump. Databasdumpen ska heta db-vecka- och vad det nu är för veckonummer, .sql. Det vill jag åstadkomma. För att åstadkomma det där så ger jag omdirigeringen till Dropbox db-vecka. Och nu kommer bash-skriptet in i bilden här. Före ordet date har vi en så kallad backtick. Efter stora V har vi också en backtick. Det som händer här är att det jag har skrivit mellan mina backticks kommer att exekveras av bash. Om jag skriver date plus procent stora V skriver bash ut vilket veckonummer det är för tillfället. Det vill säga, jag gör en MySQL-dump och det jag gör är att jag skickar MySQL-dumpen till en fil som heter db-vecka-43.sql. Så vidare det nu är vecka 43 vill säga. Är det vecka 19 så blir det förhoppningsvis något helt annat som skrivs ut där. Så jag gör ett bash-skript och i bash-skriptet kan jag naturligtvis skriva bash. Jag använder backticksen för att säga att nu kommer ett kommando som ska köras. Och kommandot är date plus procent stora V som ger mig då veckonumret för tillfället. Okidoki, det var den krångliga raden. Sista raden, rsync, är ett kommando som jag kan använda mig av för att... Jag tar och gör sådär förresten så jag inte står i vägen för kommandot där. Rsync är ett kommando som jag kan använda för att synka två mappar med varandra. Jag skriver rsync minus azq för att synka alla filer och inte skriva ut något på skärmen. Och de två platserna jag vill synka är först källan och sedan målet. /webroot, det blir min källa. Därifrån vill jag att synken ska kolla vad det finns för filer. Om något är ändrat eller uppdaterat ska den placera det i katalogen som kommer sist i kommandot, det vill säga /dropbox. Så kommandot rsync kommer helt enkelt att kontrollera vilka filer finns i webroot, vilka finns i Dropbox-katalogen. Alla filer som har en nyare datum på sig i webroot-katalogen kommer att kopieras till Dropbox-katalogen. Alla filer som inte har blivit ändrade kommer inte att kopieras. Den synkar helt enkelt. Skulle det vara som så att det finns någonting i Dropbox-katalogen som är nyare så synkas det över till webroot-katalogen. Så på det sättet funkar den här rsynken, ett program som finns inbyggt i Linux sedan urminnes tider. Så på det sättet så kan jag då skapa mig ett ganska litet och kort och enkelt skript för att göra någonting. Skriptet som vi hade framför oss var två rader långt. Den ena, se till att göra en databasdump med hjälp av MySQL-dump. Och andra raden, se till att synka över alla filer i webroot-katalogen till Dropbox. Tänkte vi kan ta och kika på ett lite större exempel. Det som vi har här är en delmängd i alla fall utav skriptet som ser till att skapa nya användare på webbkursservern. Det finns en del saker som vi inte ser på bilden. Det är många andra typer av skript som används för att skapa nya användare. Men det vi har framför oss är i alla fall själva kärnan som vi använder oss av.
Första raden, #bin/sh. Det här säger att det här är ett källskript. Nästa rad igen är en kommentar och på den tredje raden stöter vi på en if-sats. Det som den kollar är $brädgård. Om $brädgård är mindre än 2 och $brädgård är mindre än 3. I sådana fall så skriver vi ut på skärmen att för att använda det här namnet så använder vi, och nu kommer ordet base name $0 upp. Base name $0 är namnet på skriptet. Om jag döper det här skriptet exempelvis till create user så kommer den att skriva upp på skärmen usage colon create user username och password. Det vill säga om jag har skrivit felaktigt antal kommandon, om jag bara har skrivit create user exempelvis, så kommer ju $brädgård, alltså antalet inparametrar, att vara 1, och det kan inte vara. Så om det är mindre än 2 parametrar eller om det är fler än 3 parametrar, då får det här felmeddelandet skrivas ut. Om felmeddelandet skrivs ut så säger vi till det, och på raden efter så säger vi exit 1. Det betyder att vi avslutar programmet med ett litet felmeddelande. If slutar vi med fi. Har vi skrivit if någonting så skriver vi fi för att avsluta det. Om vi jämför den här if-satsen ser ut med kanske en del andra if-satser som vi har sett tidigare, ser vi att det är några syntaktiska skillnader mellan dem. Uttrycket som vi vill kontrollera ger vi exempelvis genom hårda parenteser, sådana här klammerparenteser. Det står if och så en klammerparentes, och i slutet på raden står det slut på klammerparentes. Efter slutet på klammerparentes står det semikolon then, som också är ett sätt som vi använder oss av i Bash-skalet för att skriva just if-satser. Nog om den där, vi hoppar till nästa rad. Grupp är lika med users inom dubbelfnuttar. Vi skapar här en variabel som vi kallar för grupp och ger den här variabeln värdet users. Nästa rad. Username är lika med $1. När vi skriver vårt kommando, när vi skriver create user mellanslag abcd023 mellanslag superduperhemligtpassword.com, då kommer username att vara indata nummer 1 till programmet, indata nummer 0 vad skriptet hette, och indata nummer 1 är första argumentet och indata nummer 2 är andra argumentet. Första argumentet är mitt username, andra argumentet är mitt password. Vi skapar variabler även för det där. Nästa rad, hemkatalog är lika med, allas hemkataloger ska vara i /home/ och så vad man nu hade för användarnamn. Nästa rad igen. Här kör vi ett kommando som heter user add. Det finns 2 sätt att lägga till användare på ett Linux-system. Det ena heter user add och det andra heter add user. Add user är programmet du använder om du vill få frågor om namn och lösenord och allt sånt där. User add är programmet du använder om du redan vet allt det där. Du vill bara köra ett kommando som gör användaren. UserAdd minus C. Skapa användaren som heter username. Nu står det $username. På raden ovanför där skriver vi bara username är lika med $1. Det som händer här är att $1, det vill säga det som vi skrev på kommandoraden, blir vår variabel som heter username. Vi skapar variabeln username. När vi vill använda variabeln username skriver vi $username. På samma sätt så vill vi skapa en hemkatalog som har namnet $hemkatalog. Vi vill skapa oss en username som ska vara tillhörande gruppen grupp och som ska ha skalet bin bash. Lång och krånglig rad. Nästa rad, echo.
Jag har en liten fil som heter skapade konton. I den här filen så vill jag veta vilket datum, vilket konto skapades. Jag säger echo date procent dollar f. Allt det här inom backticks. Det gör att eftersom det är inom backticks så körs ett kommando. Kommandot som körs är date plus procent f. Den skriver ut dagens datum helt enkelt. 2022-01-02 eller vad det kan vara för datum som vi har. Efter det skriver vi ut själva usernamet som man skapade och där har jag två stycken omdirigeringspilar. Vi har tidigare sett en omdirigeringspil. En omdirigeringspil innebär att jag skriver en rad till en fil. Två omdirigeringspilar betyder om det redan finns något i filen, skriv till den här raden sist i filen. Det vill säga den här skapadekonton.txt-filen kommer att innehålla en lång lista över allas konton som har blivit skapade. Nästa rad igen. Echo username colon password pipe user bin change password. Den raden kommer att ta lösenordet som man hade, så lösenordet som vi fick som indata till skriptet, och sätta det lösenordet för den här användaren. Nästa rad igen, skapa katalogen med hjälp av mkdir. Skapa katalogen som heter hemkatalog, alltså vilken hemkatalog som användaren hade, och gör en katalog som heter public html. De två sista raderna har med databasen att göra. Det ser vi på slutet av raden. Jag pipar nämligen de här två sista raderna till MySQL med användarnamnet root. Det som vi då skickar in till MySQL är kommandot create user abcd0123 at localhost identified by och så vilket lösenord man nu skrev. Sista raden är precis detsamma. Så vi skapar en användare och vi skapar en databas och sista raden exit för att avsluta det hela. En lång och krånglig förklaring till en grupp med skapligt lätta kommandon som trots allt kan behöva en del förklaring för att hänga med på kanske. Vi har ju kikat lite grann på hur en if-sats kan tänkas se ut i Bash. Jag nämnde ju att man kan naturligtvis även använda loopar i Bash. Bash är ett programspråk som de flesta andra. Här har vi några exempel på loopar som vi kan använda. Looparna skriver man på det här sättet. For någonting in någonting. Do och så vad man vill göra. Och done när det är klart. På samma sätt som vi använde if och fi för att berätta när en if-sats börjar och slutar så använder vi do och done för att berätta att en for-loop börjar och slutar. For item in list, do commands och när commands är färdiga, done. Eller andra exemplet, for i in 0.20.5. Det här betyder for i in 0 till 20 med step 5, alltså 5 emellan. Kör följande echo number colon och vilket nummer det är. Vi kommer att skriva ut 0, 5, 10, 15 och 20 kommer nog aldrig ut efter att då har redan det hela avslutats eftersom vi steppade med 5. Tredje exemplet, får element in och så raddar vi upp en massa saker och det vi gör är att vi skriver ut element kolon brädgård elementet. Den skriver helt enkelt ut hydrogen, helium, litium och beryllium i en lång lista. Så på samma sätt som vi kan använda if-satser kan vi naturligtvis använda loopar. Jag lovade dessutom att vi kan använda oss av funktioner i ett skriptspråk som Bash är. Här har vi exempel på att vi har tre exempel på funktioner. Första raden i de alla tre står det bin bash. Det betyder att det här är ett Bash-skript. Jag skriver exempelvis en funktion som jag kallar för hello world.
och i den så skriver jag ut hello, world. Jag anropar sedan funktionen genom att som vanligt ge namnet på funktionen, då kommer den att köras. Om vi tittar i rutan till höger ser vi ett lite större exempel. Det är en funktion som heter myFunction. Vad gör då myFunction? Jo, den tar och skapar en lokal variabel som heter funkResult. Den skriver ut funkResult och sedan när jag kör programmet så säger jag funkResult är lika med och så kör vi funktionen och skriver ut vad den är för något. Vad tror ni kommer att skrivas ut? Ja, ingenting eftersom vi sa att variabeln funkResult är av typen local, det vill säga den existerar inte utanför funktionen. I funktionen myFunction så kommer vi dock att kunna skriva ut funkResult eftersom vi då befinner oss i funktionen, men under funktionen kommer vi inte att kunna skriva ut någon funkResult eftersom det helt enkelt inte är en variabel som är tillgänglig utanför funktionen helt enkelt. Så på samma sätt som vi kan använda oss av villkor och loopar så kan vi också använda oss av funktioner i detta lilla trevliga skriptspråk. Tänkte vi skulle ta och leka lite grann med skript i Bash och vi ska skriva lite skript som kan exempelvis skriva ut vad vi heter och lite if-satser och loopar och helt enkelt pröva på lite scripting helt enkelt. Så häng med!